5306 på en ritning över en lägenhet i skala 1:40 har ett sovrum måtten 90 mm gånger 75 mm. Vilka är sovrummets verkliga mått? Så har vi bilden, verkligheten. Så har vi 1:40. Det betyder de har förminskat 40, inte 4. Om vi kallar en av verkligheterna som x och bilden är 90 mm. Så, och vi kallar en av dem y och det är 75 mm. Okay, vi löser först x nu då. Så har vi x dividerat med 40 är lika med 90 mm. Om vi multiplicerar båda led med 40 så får vi x är lika med 3600 mm. I meter är det 3,6 meter. Med 1000, om man dividerar det med 1000. Okej? Och y nu då, y dividerar med 40 är lika med 75 mm. Om vi multiplicerar båda led med 40 igen, med 40, så har vi y är lika med 153 000 mm. Eller 3 meter. Så den här i verkligheten har vi 3,6 meter gånger 3 meter.